Hallå där, nu sitter jag här igen och ska göra en unboxing på min glossbox. Men jag vill först bara berätta att jag kommer inte vara lika hypad i denna videon för att i morse var jag och opererade mig, så jag har lite ont i min mun. Jag har typ ingen känsel i min armlöp och ja. Men jag tänkte ändå unboxa denna videon och förlåt för att ljuset är allmänt äckligt. För att klockan är typ 5:30 när jag filmar detta, så jag har typ såhär 125 starka lampor uppe i mitt nille. Sorry about that. Men nu tycker jag att vi unboxar denna bebisen. Och ja. Men för helvete, kolla vad som hände. Varför kan alla öppna sina boxar utom jag? Men herregud! Tror vi har en extra bit av nej också, det var ju ganska gott. Glossy mag. Det är typ vinrött på kanterna. Och det här är Oktobers box och den är grisrosa as usual. Och nu tar vi ut en box. Kolla här, jag har ett papper som är gjort. Men nu öppnar vi lille Mr. Box. Inget speciellt än så länge. Det här verkar lite... det här verkar som en speciell box. Okej. Vi tar den första. Det är Aku Sense & Care Foot Cream. Och det är den här. Fötterna tvingas utom många påfästningar och får sällan den uppmärksamhet det förtjänar tills nu. Denna rika fotkräm återfuktar och är perfekt att använda efter ett härligt fotbad. Originalprodukten är 30 ml, vilket detta är, och den kostar 29 kronor. Ska väl bli spännande. Mina fötter är kanske inte så mumsiga, men alltså alla behöver väl en fotkräm lite då och då. Nästa jag är från Monui. Här har vi denna. Ja, men herregud vad liten denna var. Fast jag kan... Lystgivande och Monu Illuminating Primer. SPF 15. En primer, det är jävligt nice. Lystgivande... va? Givande och ljusreflekterande primer, en solskyddsfaktor som gör att din hudtyp upplevs som jämnare, innehåller antioxidanten E-vitamin som skyddar mot fria radikaler. Originalprodukten är 50 ml, den här är 20 och originalprodukten kostar 265 kronor, så detta var ingen billig primer liksom. Här ska bli väldigt, väldigt, jag är väldigt taggad att testa detta för att primer behöver jag alltid och ja. Min hud har lite oljig och sådär. Nu har vi typ 3 sminkprodukter kvar, vilket är nice. Den första är Hot Makeup Multi Eyeliner Mascara. Den är typ... Vad är det? Är den eyeliner eller är den mascara? Jag tar bort detta pappret. Okej, jag sparar det. För den här är nummer 14. Nu öppnar jag denna. Det är en eyeliner och mascara. Man kan använda till vad man vill. Vad fancy. Ja, alltså. Jag har länge velat ha en brun eyeliner. Och denna här är typ brons. Så det är jättenice. Och att det är en mascara är as fancy. Men det står. Gör en höst färggladare med eyeliner och mascara i ett från Hot Makeup. Denna lätta konsistensen gör den enkel att applicera. Och det sparar både tid och plats i vardagsskåpet. Originalprodukten är 17 gram. Jag rev precis bort hur mycket det stod att denna var. Men och originalprodukten kostar 79 kronor. Men jag tror att det är originalprodukten. Så den här är as nice och as taggad för att testa på. Nästa grej är från Ocan. Och det är en makeup remover pen. What? What is this? Brasiliansk innovation som enkelt justerar och tar bort överflödig makeup runt ögonen och läppar. Praktiskt on-the-go-produkt med mild makeup remover som inte sakar upp huden. Originalprodukten är 3 ml, vilket detta är, och kostar 45 kronor.
alltså, det här var as nice liksom. Så istället för typ tops så använder man den och där är makeup remover på den. Det är skitsmart. Alltså, alltså de har seriöst varit det bästa till sist. Det är en sheer cover-produkt! Så oh my god, jag vill testa sheer covers så länge. Jag har sett deras reklam och sånt överallt. Och det är typ såhär mineralsmink, tror jag. Jag tror det. I alla fall. Sheer cover lip to lid highlighter. Jag tycker det här ser ut som en bronzer. Men skitsamma. Lite extra glöd och verkligen välbehövligt så här mörka hösttider. Denna bronzer slash highlighter. Där har vi det. Ger dig extra fin glöd och lyster. Svep den över dina ögonlock, kinder och läppar. Och decollage. Jag fattar inte. Originalprodukten är 1 gram, vilket detta är, och kostar 149 kronor. Alltså, seriöst, den här kostar 149 kronor, boxen kostar 139. Jag vill testa Sheer Cover CP-länge. Varsågoda för min djupra. You're welcome. Nej men, alltså, oh my god, jag är superduper uppnöjd med denna boxen. Alltså, jag kan inte förklara. Det var väldigt mycket smink. Det var bara denna som inte var sminkrelaterad. Vi fick liksom en eyeliner och mascara i ett. En makeup remover pen. En bronzer. Primer. Och en fotkräm. Hallå! Alltså, Glossybox, ni har verkligen lyckats ställa med honom. Alla produkterna är jag superduper taggad för att använda. Där kom min opera igen. Alltså, jag sjunger bara opera när jag verkligen gillar någonting. Och jag vet inte hur många opera moments det har varit i denna videon. Men nu måste jag ställa upp här för att det går grejer lite överallt. Tack för att ni kollade på denna unboxing Glossybox. Och skriv gärna där nere om ni också prenumererar på Glossybox. Och vad ni tyckte om era boxar. För, och skriv gärna vad ni fick för produkter och så. Och så kan vi dela med oss av lite fakta kring Glossybox. Nu, tack för att ni kollade. Vi ses. Hejdå!